Idag publicerades Riksbankens penningpolitiska beslut för november 2022 och där styrräntan höjdes med 0,75 procentenheter till 2,5 procent. Stefan Ingves, hur motiverar ni det här beslutet? Ja, Inflationen i Sverige är fortsättningsvis för hög eller alldeles för hög. Då behöver vi höja räntan nu så att vi får ner inflationen till vårt inflationsmål. Skulle vi inte göra det, då ökar ju risken att inflationen förblir hög länge än. Och då måste vi höja räntan ännu mer längre fram. I oktober så var ju inflationen 9,3 procent, vilket var lägre än den prognos som ni gjorde i september senast. Ändå så höjer ni räntan. Varför då? Ja, det har att göra med att elpriserna kom in lägre än vad vi hade räknat med. Men samtidigt så är det så att om man räknar bort elpriser det är det faktiskt så att inflationen stiger mer än vad vi trodde när vi analyserade det här i september. Inflationstrycket i svensk ekonomi är fortfarande högt. och Då behöver vi agera med penningpolitiken för att få tillbaka inflationen till vårt inflationsmål på 2 procent. Mm. Hur ser då bedömningen ut framöver? Kommer räntan att höjas mer och när faller inflationen tillbaka? Ja, vår bedömning är att vi behöver höja räntan ytterligare under början av eh, nästa eh, år. Sen eh, när det gäller inflationstakten så räknar vi med att inflationen börjar falla ganska snabbt under eh, 2023 och vi är någorlunda tillbaka eh, till vårt inflationsmål på 2 2024. Men samtidigt ska man komma ihåg att det råder mycket stor osäkerhet under rådande omständigheter. Och det innebär att den här gången så är räntebanan kanske än mer än vanligt en prognos och inte ett löfte. Och ändras omständigheterna, ja då kan också penningpolitiken behöva ändras längre fram.